Vad är det nu man ska ha för att livet ska bli riktigt trevligt? Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil. Hallå ja, och välkomna till manskahusbil.se med Lasse Bengtsson. Så idag har jag tänkt att presentera mig och frugan. Sitter han utan kamera, bara mikrofon, och ska lägga lite bilder och bakgrundsfilmer. Utan manus dessutom vill jag lägga till. Lasse och Vesna Bengtsson, vi träffades för, vad är det, 18 år sedan i Helsingborg på någonting som heter Helsingborgsfestivalen i rocktältet, 50-talstältet. Där stod en vacker kvinna med otroligt vackert hår som jag vågade mig fram till. Hon stod och höll på med sin kamera. Så jag fick fram och frågade om hon ville ha hjälp. Hon kunde tydligen inte svenska, så det är på engelska. Hon pratade perfekt engelska, så jag var helt säker på att hon var amerikanska faktiskt. Men det visade sig att hon var tyska. Och jag tog till mig lite självförtroende där av någon underlig anledning och frågade henne om vi kanske ska äta frukost tillsammans imorgon bitti. Vi gick nere på stan på ett café på Bruksgatan som heter Ebbas fik, och hon sa ja. Och där började det hela. Därefter blev det helt enkelt att vi pendlade under över ett år mellan Sverige och Tyskland. Jag pendlar ena veckan och andra veckan pendlar Vesna till Frankfurt och hem, och Frankfurt till Köpenhamn. Så höll vi på i ett år. Och just det året hade faktiskt Störling en specialpris just i Frankfurt som hette Love is in the air. Helt otroligt. Vi flög ner för typ en under tusenlapp. Det var så det började. Och redan första, vi träffades i juli, och i december, julen, någon nyår i december i Rom. Vi fortfarande Trevi, där friade jag. Och året därefter så gifte vi oss. Stadshuset Helsingborg. Jag är född 61, höll på att säga, det är inte, jag är född 66, frun är född 61. Så jag är lite lammkött för henne ju. Frun flyttade hit, hon fick jobb, hennes arbetsgivare hade även filial i Helsingborg, så de lyckades få se till att hon fick jobb här. Flyttade till min lägenhet och sen kom fram till snabbt att vi ville ha hus. Hus i Helsingborg var inte att tänka på, dyrt att bygga, dyra tomter. Så vi byggde hus ute i Bjuv. Och där bor vi nu, sedan 18 år tillbaka. En underbar villa som vi älskar, med en fantastisk trädgård som vi älskar. Ja, sen har vi levt många lyckliga fina år tillsammans. Vesna jobbar numera på ett företag inom, håll i er, bil- och transportbranschen. Hon är logistikchef för ett stort tyskt företag som sysslar med reservdelar till tunga bilar, lastbilar och så vidare. Och jag är studieyrkesvägledare sedan 28 år tillbaka. Men jag har även jobbat med massa annat. Jag har varit webbredaktör i Stockholm på det glada 90-talet på ett företag som heter Petby. Jag har haft eget företag. Jag har filial i London till och med en gång i tiden. Kompis bodde i London, så hon hade hand om London-kontoret. Jag bodde i Helsingborg. Det hjälpte ungdomar som ville jobba och flytta till London. Vi hjälpte dem helt enkelt. London for Work hette företaget. Jag har haft Korvalya, en nära vagn efter bilen. Jag har sålt tyft, bratwurst och flammkorren. Jag har varit brevbärare, jag har varit SFI-lärare och så vidare och så vidare. Det händer mycket i våra liv har gjort. Och när vi träffades hade vi många saker gemensamt, framförallt resor, så vi har rest jättemycket. 6-7 gånger om året, en kryssning om året i princip, Karibien, Europa och så vidare. Och en roadtrip om året i USA har varit våra grejer. Och sen ett antal resor i Europa varje år. Det är typ det. London, Paris, ni vet, Tyskland och så vidare och så vidare. Sen kom någonting på några år sedan med covid. Det ställde till det för oss. Man kan inte resa lika fritt längre. Så bestämde vi oss att vår pensionärström var att köpa husbil. Vi gör det nu redan. Vi åkte ut en söndag och kollade husbilar. Först var vi i Ängelholm och kollade, nej, ingen vidare. Kollade begagnat runt 4-5 tusen. Kom upp till Bengt Jörkelunga. Hittade en bil som var, vi föll för den direkt. Men den var ny. Så var lite mer pengar. Det var närmare 700 000 på den tiden. Det är 3 år som var, men det har gått upp rejält de senaste åren. Så vi köpte den. Det var CE Elliot 86 XT. Så vi älskade. Men efter något år kände vi att den är för stor, den är för tung, den är för bred, den är för lång och så vidare. Och kvaliteten var inte helt topp på sig på den tiden. Det är 3 år som var. I alla fall, vi hittade en Knausen. Knaus Fantasation 650 Meg som vi älskar. Den har vi nu. Och antagligen är den bil vi kommer hålla så länge vi lever.
Jag och hustrun, vi är nog inte som andra husbilsmänniskor. Vi älskar husbil, gör vi, men vi reser inte iväg bara för man ska resa med husbilen, utan för oss är det mer ett mobilt hotellrum helt enkelt som vi uppskattar. Och vi har varit runt en del i Sverige, givetvis, men framförallt i Tyskland. Vi är experter på Tyskland, vill jag lova. Frun är ju tyska. Hon är uppvuxen i Hamburg, bott där i över 20 år. Och sen bodde hon över 20 år i en by som heter Schwegenheim. Som ligger nere i det fantastiska området nere i Pfalz. Mellan, vi säger, strax sydväst om Frankfurt, mellan Speyer och Landau. I det fantastiska området Südliche Weinstraße. Vin, grådar överallt, perfekt klimat. Det är dit vi kommer flytta en dag, har vi tänkt oss. Som sagt, Tyskland, det kan vi utan innan. Vi har besökt ett säkert 50-tal ställplatser, campingar, byar, städer, floder, sjöar, berg, dalar. Allt i Tyskland. Det vi kan nog allt om Tyskland. Så har ni frågor om Tyskland, kom till oss. Vi kan det. Både jag och frun pratar tyska. Jag frun givetvis, men även jag fixar ett bra tyska. Ja, frun säger att jag kan det flytande. Tyskar var gott säger liksom, var i Tyskland kommer du ifrån? Någon speciell dialekt? Ja, då säger jag, ich bin aus Schweden. Ach, du liebe alter Schwede, säger de. Så ja, det var det. Tyskland älskar vi, men jag älskar också Sverige. Västra svarar då med gå på defensiven med bägge högerbenen. From Las Vegas, yeah. It's a beautiful love song. It goes like this. Uh-huh. Love me tender, love me sweet, never let me go. So love her tender, love him true. All your dreams fulfill nice. For my darling, he loves you, and he always will. Ah, cost me my very last dime. You wind up broke, well I always remember that we had a swing in time. They're gonna give it everything he's got. A lady love cold face left the dice stay hot. Let me shoot a seven with an every shot. People, Las Vegas,